Ja, jag kan ju ingenting om segling. Men hur jävla svårt kan det vara att dra lite tampar hit och dit? Och man sitter ju fast i lite selar och grejer, så det är två brudar som kan det. För fan, så jag är inte orolig nu. Det är bara att hoppas att det går bra. Jag kan ställa dig där. Alltså, det är en stor ära att Glenn ska döpa våran Glenn. Det var ju pyttesmå när han var aktuell. Men jag älskar ju blåvitt och har gjort det väldigt, väldigt länge. Och Glenn är en symbol för Göteborg. Vi har varsin Glenn-tatuering här då. Det står lite för Göteborg, det står för segling, blåvitt och Glenn Hysén. Glenn, samlingsord. Glenn är vår gud. Det är jävligt svårt att greppa sånt här liksom. Men det är jävligt kul att folk är så jävla vänliga och trevliga och tycker om det jag har gjort. Men det är klart jag är stolt på den jag var en gång i tiden. Skotta hem, Glenn! Skotta! Alltså, skota, det är... För en icke-seglare kanske inte det är... Jo, det är det. Folk vet vad skota är. Skota skriker jag. Vad fan är det för någonting då? Kommer seglet där fram, bubbla in, då måste du dra. Alltså skota. Annars så hamnar man i flurret som Glenn. Bra seglat. Jag måste erkänna att när man slutar spela fotboll så släcks strålkastarna från planen. Då tänker jag, fan, vad ska jag göra nu då? Älskade Glenn. Vi är här idag för att döpa dig till Glenn again. Men det har ju bara gått rätt upp liksom. Bra! Hurra! Hurra! Tack. Det är fan vad kul. Ja, tack själv. Skitroligt. Skit. Jag är imponerad. Bra seglat. Ja, det är gött.